41 12. Sen ser två trianglar där. Trianglarna har lika stor area. Förklara varför. Och vi kan väl titta. Jag tror jag har förklarat i en av mina genomgångar i 4108 är det ju. Okej. Okay. Så har jag. Höjden här är 1, 2. Och basen är 2,5. Basen här är 2,5. Sen höjden. Här är höjden. Inte där inne. Jo, det går bra också om man säger så. Så. Det är likadant. Det bästa ni kan göra är att ni kan göra en rektangel. Så. Men det här är bara den här som är basen. Inte den här. Den här är inte det. Bara den 2,5. Och höjden är 2. Så de är lika stora. Därför det är, vi har ju samma bas och samma höjd. Det är därför de är lika stora. De har samma, lika stor area heter det ju.